Att säga att jag är taggad är så jädras underskattad, för jag har inte kunnat sova i natt. I dagens video ska vi öppna Skinderella, som är Lykos mellan adventskalender blir det väl. De har en marknadsvärd för män, en billig och en jättedyr. Och jag tänkte att vi skulle öppna den här och se om det här är en av de bästa skönhetskalendrarna 2021. Jag kan säga att Lykos kalendrar förra året, det var den största skrällen på hela året. De var så bra och det kom out of nowhere. Det är ingen hemlighet att jag älskar Lyko, jag jobbar med Lyko nästan varje månad. Jag handlar nästan allting som jag kan ifrån Lyko. Nästan alla mina reklamlänkar i stories etc. är till Lyko. Jag älskar Lyko, så jag är extra taggad givetvis. Men vi ska alltså börja med att öppna Skinderella. Den kostar 799 om jag inte missminner mig. Och värdet är 4400. Det är ett riktigt bra kapp. Den här kalendern och de andra två ifrån Lyko släpps den 5 oktober. Har inget klockslag eller så. Jag kommer att uppdatera direkt här under videon med reklamlänkar, för att man kan gå in och kika lite på kalendern, men det går inte att beställa dem än. Kom ihåg att använda mina reklamlänkar när ni ska handla kalendrar. Det är så hela det här systemet är uppbyggt. Jag spenderar en kvarts miljard på adventskalender. Den här har jag fått gratis av Lyko dock. Och ni använder mina reklamlänkar när ni ändå ska handla. Okej, deal? Bra. Glöm inte bort att kolla min spellista, för don't wanna miss this. Jag höll ju på att glömma såklart. Någon kan ha chansen att vinna en sån här. Och hur vinner man då den här? Jo, det har jag skrivit ner i beskrivningen. En person av er kommer ha chansen i slutet av adventskalendersäsongen att vinna den här. Jag kan säga att den här kommer att sälja slut innan dess, så vänta inte nödvändigtvis på vinsten. Om ni är jättetaggade på det. Men nu går jag inte prata mer. Så här ser mat ut i år. Alla kalendrarna är uppstyrda på samma sätt. Det är typ som ett tygomslag. Det känns så jävla lyxigt och de är jättefina. Nu får jag lägga ner den lite grann. Och sen på insidan så är det en så är det som ett lock. Och här står det lite om själva giften i sig. Det är en here's some skincare gold. 24 gifts for each and every awesome rumor we've heard you thus far. You thoughtful, kind and smart. Och så står det massa annat. Och det är ju då som ett inre lock på den här. För, och den ställer vi då på marken. För på insidan så har de fortsatt med sitt lilla koncept med små återanvändningsbara påsar är det den här gången. Älskar designen av det här. Kan inte vara bättre. Men nu orkar inte jag hålla mig en minut till. Vi börjar med locka nummer 1. Jag har i stort sett ingen aning om vad som är här i. Jag har lyckats se de här småspoilerna som är på Lykos hemsida. Men otroligt lite. Jag vet ingenting. Men alltså, efter förra årets succé så kan de här inte vara dåliga. Alltså jag tror verkligen, jag vägrar tro på det. I locka nummer 1 så har vi ifrån Starskin så har vi fått deras VIP Crème de la Crème Instantly Recovering Luxury Dream Coating Face Mask. Hur många gånger kan man säga att man är lyxig utan att säga att man är lyxig? Det här är alltså en sheet mask som ska vara riktigt VIP-ig för normal to dry skin types. I'm excited. Den där kommer jag definitivt att spara till mig själv. Jag älskar sheet masks och jag tycker Starskin är skitbra. Börja bra med en sheetmask. Jag älskar också att de ligger i ordning, jag behöver inte leta efter dem. Eller jag antar att jag inte behöver leta så mycket. I lucka nummer 2. Ooh, I already have this one. Det här är Lykos egna Make Me Stay Setting Spray. Och det här är en setting spray som är otroligt lik Urban Decay All Nighter Setting Spray. Alltså jag gjorde ett, bara för mig själv, jag filmade det inte, jag kanske borde ha gjort det. Ett typ halva sidan All Nighter, halva den här. Jag märkte typ ingen skillnad, den här är så bra. Jag har den redan som sagt, jag tycker jättemycket om den. De har också en variant till som är typ lite mer glowy eller dewy. Också superbra. Superkul med den full size och som sagt, By Lyko gör så bra produkter. Ni borde absolut inte sova på By Lyko hörni. Åh, alltså du vet, jag måste typ säga till mig själv att nu måste vi tagga ner lite. För att jag kan inte bomba igenom den här videon. I lucka nummer 3. 799 kronor alltså kostar den här kalendern. Baby Little Pixie, we have from Pixie, deras Vitamin C Caviar Balm Leave-On Mask. Jag har inte testat den här från Vitamin C-serien. De har något liknande som inte heter det här dock i Rose-serien som jag tycker jättemycket om. Men jag har inte testat den här, Vitamin C Caviar Balm. Spännande, har ni testat den? Lov att lämna alla era åsikter här nedanför. Ni måste ändå kommentera för tävlingens skull, så lämna bara alla kommentarer här nedanför som ni har. Lucka nummer 4, jag älskar att jag inte behöver leta hörni.
ska vi ha en gissningslek. Oh. Ifrån Madara så har vi deras micellar water med hyaluronic acid. Och ja, alltså Madara är ett ganska roligt märke. De har mycket produkter som är väldigt bra. Jag har också en hel korg med smink som de lanserades i våras, som inte jag har testat än, för att jag har inte kommit dit. I'm super sorry. Skulle ni vilja se ett fullt ansikte med Madara på kanalen, så gör jag jättegärna det. Men ja, de har alltså släppt smink nu också. De har jättepopulär hudvård. Jag vet att de har 2 stycken ansiktsmasker som är out of this world. Micellarvatten är väl kanske inte min favorit typ av produkt, men excited anyway. I lucka nummer 5. Jag älskar de här små pungarna. Okej, ifrån i... ni som minns, ni minns. Från förra året så öppnade jag Camilla Pils adventskalender. Jag undrar om de kommer ha en i år. Tvekmacka alltså. Det här är ett hårband ifrån Camilla Pil Skin. Och har ni inte sett den videon så borde ni nog se den videon. För den var inte jättebra förra året, det får jag säga. Men det här är i alla fall deras tiara headband. Ett sånt då som man knäpper runt när man typ tvättar ansiktet och så. Det är någonting större i lucka nummer 6. Jag försöker se om jag kan känna igen dem. Vad är mitt favorit hårvårdsmärke? Säger jag då. Och då svarar jag Davines. Det här är alltså en More Inside. Nu ska vi se. This is a blow dry primer for its anti-humidity bodifying effect. Det här är alltså en, det här ska jag absolut ha kvar. Åh jävlar vad Davines produkter luktar gott. Jag använder deras schampo, balsam, hårinpackning, skrubb till hårbotten varje dag. Eller varje gång jag duschar. Jag älskar Davines produkter. De är så jävla bra. Kul med en... Det står att man ska spraya jämnt på handdukstorkat hår och fortsätta därefter styla utan att skölja ur produkten. En spray för alla hårtyper som gör håret fylligare och skyddar mot fukt. Och det betyder ju också i folkmun antifriss. Alltså det kommer göra att håret... jag är lite frissigt hår idag faktiskt. Så det gör helt enkelt att håret inte frissar sig. Superspännande, det ska jag absolut ha kvar. I ain't giving that away. Lucka nummer 7. Vi har fått en från Enneomi. Jag har ingen aning om hur man uttalat det. En hyaluronic mask. Och det är alltså en sheet mask. Gud, borde jag veta vad det här är. Det är ett franskt märke, det låter ju fint. Oui, oui, står det på baksidan. Masky, biocellulose. Det är alltså biocellulosa. Det är en sån här lite geléig mask. Shubi. Spännande. Det ser ut som att den är lugnande, återfuktande, aloverig. Jag gillar sheet masks super mycket. Så för mig är det bara ett plus. Lucka nummer 8. I'm excited. I lucka så har vi Jorgobe. Jag kan aldrig uttala det heller. Det här med att alla hudvårdsmärken i hela världen måste ha så svåra uttal på sina produkter. Det här är i alla fall deras niacinamid peel off mask. Som är omåttligt populär. Det är alltså niacinamid är ju... Vad ska man säga, det hjälper på massa olika saker i huden. Alltså det hjälper till för att hålla huden elastisk, den lugnar huden, den jobbar med hudbarriären, håller också bort orenheter, lalala. Niacinamid är en sån här riktig dunder ingrediens och det här är som en peel-off mask. Jag är lite rädd för peel-off masker för jag är rädd att min känsliga hud inte riktigt fixar det. Fredrik däremot älskar den här. Jag fick den i full size när, ja, någon gång i våras också. Och Fredrik älskar den. Han älskar den. Han sitter här och spelar tv-spel och har den här masken på sig tid och otid. Så jättekul. OK storlek också måste jag säga. 9. Är vi ens på 9? Varför lägger jag dem upp och ner på bordet då? För att jag inte ska hitta dem. Älskar att jag inte behöver leta. Det gör mig glad. I 10 så har vi... Lägg dem nu inte upp och ner då, Margareta. I 9 menar jag. Så har vi från Reviderm deras Hydra 2 Infusion Serum. Det här känns som att jag... har sett det här jättenyligen på jättemånga influencers sidor. Det här är i alla fall ett regulerande 24 hour moisture serum. Och jag älskar fuktserum. Och det är någonting som alla borde ha typ. Fukt behöver vi allihopa i stora mängder, stora lass, stora allting. Spännande. Reviderm. Helt nytt för mig i alla fall. Oh, I'm so sorry. Jag gillar att veta saker för dig, men jag kan inte veta allting. That's why I'm doing this. Vi har något större här. Jag vet vad detta är. Det här är också så nice. Full storlek. Day Cream från eCooking, deras dagkräm. Och den är superbra, jag använde den här förut. Den är plomberad så jag kan inte visa den på insidan. Nej, den är inte plomberad för någon har brutit plomberingen. Alltså någon hade bara kommit åt det i papper liksom. Men det är en ganska fet dagkräm som ligger superfint på huden. Så, I like this one, den är superfin. Och som sagt, eCooking är ett danskt märke. Om ni inte visste det. We got a full size. Lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så har vi ifrån Bioline deras
Oj då. Oj oj oj. Ha. Det var på ett annat språk. Låt oss prata engelska. Brightening Illuminating Mask. Jag tror att jag har den här i full size. Och jag tror att det är den här produkten som jag måste se förpackningen. Jag tror att det är den här som jag har från Bioline. Jag har inte så jättemycket därifrån. Som jag tycker verkligen mycket om. Det kan vara det. För att det står Illuminating och Brightening. Jag är ganska säker på det. Och den tycker jag jättemycket om. Och Bioline är dyrt. Men jättetrevligt. Super nice. Super nice. Storlekarna är... Vi får inte glömma bort, kalendern kostar 799. Jag försöker hålla mig något sån här flytande hela säsongen på vad saker kostar mot vad jag tycker är värt det. Och det är en ganska billig kalender. Många av hudvårdskalendrarna vi har pratat om tidigare kostar dubbla eller ännu mer. Så storlekarna hittills är bra. Vi har lite full size, vi har lite masker som är billiga liksom. Och sen har vi, det är liksom inga BB-storlekar, det är ganska schyssta storlekar. Så än så länge är jag nöjd. Vi får se. Sen har vi också från Skin Regimen så har vi deras Tree Peptide Cream och deras Age Defense Moisturizer. Har testat lite ifrån Skin Regimen innan, inte jättemycket dock. Jag har en ny rengöring som jag precis också fick hem här i dagarna. En oljerengöring som folk verkar ha tyckt om. Tree Peptide, jag älskar ju peptider, så I like that. I 13 så har vi... ifrån Dr. Babur har vi fått deras tre power serum. Det är hyaluronic acid, vitamin C och peptider, små ampuller som är som en... tänk att det är som en... du får samma effekt typ som från en sheetmask, att det blir som en behandling för den stunden liksom. De här är jättepopulära. Jag använder inte såna här jätteofta såna här ampuller. Jag har ett par nu dock som jag har hållit på med de sista två veckorna typ. Ifrån... inte Skin Regimen. Nu sitter det ju i hjärnan. Comfort Zone, som jag tycker jättemycket om. De blåa ampullerna, ljusblåa, superbra. Vet inte, jag tror inte att jag testat de här från Dr. Babur. Men excited. 14. Jag vill bli överraskad med någonting. Åh nej. Why? Varför måste jag tappa saker? Varför döptes jag? Föddes jag så himla klantig. Det här är ett vitamin C repair serum från Balance Me. Väldigt ofta vi ser Balance Me i såna här sammanhang. Testat lite grann. De har en olja som jag tycker väldigt mycket om. Vitamin C är ju inte min favoritingrediens för att jag har en tendens att inte min hud inte tycker om det. Det finns undantag som Medicate, deras vitamin C-produkter är gudarnas gåva till mänskligheten och Sandy Riley och så. Men inte Balance Me har jag inte testat. Faktiskt. 15. Ifrån James Reed så har vi fått deras Gradual Tan Sleep Face Mask. Och det här är en Gradual Tan Mask med retinol i sig. How does that work? I don't understand. Men det är alltså en brun utan sol. Så man får lite... den ramlar där framför mig. Men den är där. Lucka nummer 16. Är det också något större? Ifrån Ref har vi fått deras Intense Hydrate Shampoo 60 ml. Jag har testat lite från Ref, inte jättemycket. Oop, den var blå. Och luktar jättegott. Varför kunde vi inte ha fått shampoo och balsam? Jag hatar när vi får bara shampoon. För att när vi får bara shampoon så drar jag mig typ från att testa dem även om jag egentligen är sugen. För att jag behöver ett matchande balsam. Men kanske får vi det i en annan lucka. Ganska schysst storlek ändå för att vara en teststorlek. 17. Ah, där kom balsamet. Jag hade kunnat tycka att vi hade fått dem i två i samma lucka. Men det är okej för mig. Då ska jag nog testa dem. Jag älskar ju Davines shampoo balsam, men de är faktiskt... jag håller på med Oj-serien nu. Och de är faktiskt strax slut. Så jag skulle kunna testa dem alldeles strax. Lucka nummer 18. Oh, we have a full size mascara. Det här är Eden Minerals deras mascara i Magna. Eller deras... alltså, ja, den heter Magna. Och det är den svarta. Och den här har jag haft förut. Den är jättebra. Ni kanske vill se hur den ser ut. Ni känner säkert igen den. Den är så himla snygg och cool och på alla sätt och vis. Och den här är jättebra. Så den kommer många tycka om. Speciellt om man har känsliga ögon och så. Super nice. Super super nice. 19. Åh, älskar de här små pungarna. De gör mig jätteglad. I 19 så har vi en fullstorlek från Maria Åkerberg. Deras Olive Cleansing. Rengöringskräm är det. För en torr, känslig och mogen hud. Den tror jag kommer funka jättebra för jättemånga. Maria Åkerberg har ju jättemycket bra
produkter. Jag har lite svårt med hur de marknadsför saker, som typ så här giftfritt och bla bla bla. Men om man kan se bort det och bara titta på faktiska produkterna, så gör de riktigt bra produkter. Och den här låter ju väldigt spännande. Olive Cleansing är en mild rengöringskräm för torr, känslig och mogen hud. I like it. Jag gillar att testa rengöringar. Det är typ det roligaste jag vet i hudvårdsväg. So I'm excited. Nu har vi 5 stycken luckor kvar. I lucka nummer... Här har vi Comfort Zone. Deras Remedy Serum, 8 ml. Den här är kanoners. Den här har jag använt innan. Tycker jättemycket om. Den här Remedy-serien är generellt väldigt trevlig tycker jag. Om man är lite känslig, väldigt torr, är lite eksemprone och så, så är Comfort Zone Sensitive. Det är den här. Jag tror att den heter Sensitive också, själva serien. Men det är i alla fall det... Jo, men det står ju Remedy Sensitive. Så hela serien tror jag är för sensitiv. Men Remedy-seriet är jättebra. 21! Åh nej, det är ett till svårt namn. Det är ett indonesiskt ritual from Bali. Där har jag varit. Det är Cinco Mondes. Det är inte så man uttalar det. Men det är i alla fall ett flower cleansing balm. Och jag älskar cleansing balms. Och den luktar rakt igenom plomberingen. That's some flowers. Älskar cleansing balm. That's nice. 22. Dermalogicas nya Melting Moisture Mask har vi fått. Den är, jag har inte testat den än, men alla säger att den är skitbra. Det är i alla fall extreme moisture för dry skin. Så om ni får torra liksom drag här nu i höst, så är det här nog ett jättebra alternativ tror jag. Och jag säger nog, för jag har inte testat den. Men Dermalogicas produkter generellt är ju svinbra. Så att jag har höga förhoppningar om att den här också är bra. Den här ska jag också lägga i min hög. För att jag älskar Dermalogica. It's really good. Vi har 2 luckor kvar, det är något stort i den sista. Det här är en Nux Oil tror jag. Nej okej, jag bara skojar. Vi har en Lyko Hjärta London Grease i färgen Blossom. Det är ett nagellack. Jättefin färg, den här hade passat perfekt till dagens sminkning. Superfint nagellack, och nu när jag inte längre har akrylnaglar så kan jag ju måla naglarna lite mer. Jättefin liten färg. Nu får vi hoppas att de drar i ett dunder i botten nu då. I lucka nummer 24 så är det något stort. Och det är, jaha, från Dr. Ankerstjärna. Det är ett norskt märke, eller Skandinavien. Det är Superfood Multipurpose Vitamin Face Gel. And it is expensive, kan jag bara säga. Det här är superdyrt. Och det här ska verkligen vara som en superfood. Superåterfuktande, superuppbyggande, superbra. Och det här är som sagt ett dyrt märke som har blivit jättepopulärt. Så, ja. Och det var alla 24 luckorna i Lykos. Alltså kolla hur många luckor det är så när man ser det så här. Det är i alla fall 24 luckor i Skinderella ifrån Lyko. Och jag är absolut positiv. Det är inte den bästa kalendern. Jag tyckte att förra året i den här prisklassen var bättre tror jag. Eller tyckte jag det. Den billigare kostade i och för sig typ... Nej men jag tror... Att jag gillade förra årets mer. Med det sagt så tycker jag jättemycket om den här. Det finns en del produkter här i som är så kul att de har med. Nu ska vi se vart jag har ställt allting. Alltså det här är så roliga och bra produkter. Jag tycker att alla sample storlekar, sheetmasken och allting är bra storlekar. Som sagt 799 kronor är inte jättemycket pengar. Det är verkligen inte det. Alltså för en sån här kalender, det är 24 luckor. Det ska liksom gå jämnt upp på någonstans. Jag gillar det här. Hade jag köpt den här eller fått den här i present, då skulle jag ha gillat den ordentligt mycket. Så jag tycker att den är jättebra verkligen. Super nice jobbat Lyko. Den här släpps som sagt den 5 oktober. Och jag kan berätta att den 4 oktober så kommer vi ha en live på Instagram där vi pratar om kalendrar lite mer. Så missa inte det. Superkul Lyko, bra jobbat. Fantastiskt vacker. Nu ska jag direkt hoppa över och öppna 24K.